Inslaget presenteras av Musikevent AB, Eventbyrå och artistförmedling och Lobbybaren Mexican på Hotell Plaza. Då är det viktigt att man tar den här och drar ur sprinten. Och så närmar man sig elden. Lågt, ställs på lågt. Såg ni? Idag så kör vi information om Sveriges största brandövning tillsammans med räddningstjänsten. Det här arrangeras för att vi vill öka medvetenheten och att försöka rädda så mycket liv som möjligt. Man kan göra en egen brandövning med familjen hemma. Gå igenom utrymningsvägar, prova brandlarm, testa olika utrymningsvägar och se att det inte står saker för dörrar och fönster så att man inte kommer ut. Och bestämma en uppsamlingsplats ute så att man vet var man ska samlas, så att alla är okej. Okay. Om du börjar brinna hemma? Alltså det beror lite på vad det är som brinner. Till exempel en kastrull. Då vill man ju inte till exempel hälla vatten på den. Så då tar man ju och kväver den med ett lock till exempel. Då. Men brinner det någonting annat så kan man ju också försöka kväva det i första läget. Men annars är det något större så måste man ha en handbrandsläckare. I hemmet så rekommenderar man 6 kilos pulversläckare. Det tror jag branschföreningen i alla fall rekommenderar också. Men att man har pulver. Och det, för det är det som släcker det mesta. Liksom. Allt. Blir det ännu ytterligare något större så får man ju rigga räddningstjänsten. Ringa oss. Och sen så är det viktigt att man stänger dörren efter sig om man lämnat en rum eller lägenheten då. Och samma om man bor i ett lägenhetshus då, att om det är rökfyllt ute i trapphuset, då är det väldigt viktigt att man blir kvar i sin lägenhet och stänger dörren. Alltså om det inte är i sin lägenhet det brinner, så man inte utrymmer ute i trapphuset som är rökfyllt. Det man märker att folk är dåliga på att prova sina saker hemma, framförallt brandvarnarna. Folk läser inte instruktioner. Jag brukar säga att man ska testa sina brandvarnare åtminstone 2 gånger per år. Och kanske när man kommer hem från semester har man varit borta en längre tid. För man vet inte om batterierna är slut. Så testa era brandvarnare, säger jag. Det ser ut som att det är väldigt positiva reaktioner. Både vuxna och barn faktiskt som kommer hit och frågar väldigt mycket frågor. Och barnen är ju väldigt intresserade av brandbilarna och det som händer när de försöker släcka här. Och Flammy som är här bakom och hälsar på alla barnen. Så jag tror att det är uppskattat från både vuxna och barn. Så sitter brandfiltern upphängt så här. Så tar man tag i den, så rycker man ut den. Gå in på Sveriges största brandövning.se och gör en koll där. Där ser ni exakt hur man ska göra. Och att göra en brandövning hemma tar inte mer än 15 minuter, så det är ingenting som tar någon lång tid. Men det ökar medvetenheten hos folk som bor hemma. Så, ser ni att det brinner här under nu? Så stänger vi igen här. Tror ni jag har släckt? Tror ni det? Ska vi lyfta och titta då? Kolla! Inslaget presenteras av Musikevent AB, Eventbyrå och artistförmedling och Lobbybaren Mexican på Hotell Plaza.